Men det dröjde länge innan jag intresserade mig för J.P. Johansson och hans uppfinningar. Det var faktiskt 1991 först som jag hittade en artikel på vinden. Och det var från 1929. Då hade Västmanlands läns tidning en julbilaga. Och då skulle han snart fylla 75 år. Mellan åren 1902 och 1905 byggdes Villa Fannalund av byggmästare L.P. Sten. Och det var enda huset i Enköping som hade centraluppvärmning, medan andra eldade i kakelugnar och spisar. Sen hade även huset elektricitet från eget kraftverk. Och elektriciteten kom till Enköping först 10 år senare, 1915. Villa Fannalund var också ett av de första bostadshusen med helt källarplan. Andra byggde med uthus på tomten. Och Villa Fannalund var familjen Johanssons privata bostad. Här bodde J.P. med fru och barn så länge de levde och bodde kvar hemma. Så det var en intervju här på Fannalund och i trädgården. Och jag började läsa den där och blev helt fascinerad över hur han uttalade sig om allt möjligt i sitt liv. Andrés luftfärd. Då hade han ju börjat tidigt att vara med i Uppfinnarföreningen. Han var en av de första när den bildades. Här blev herr Johansson bekant med ballongfararen André, patentbyråns chef. Jag sökte som så många andra övertala André att icke företaga den järva och våghalsiga luftfärden till Nordpolen. Men han var ohjälpligt hypnotiserad av uppgiften. Han for och med sig i gondolen hade han åtskilliga av mina verktyg, extra gjorda av mässing för att ej inverka på kompassen. Det är då, liksom den djärve mannen själv, uppslukade av polarhavet. Och hon har skrivit en hel del i sina anteckningar, både om sin pappa och sin mamma, Matilda Johansson. Eftersom hon gifte sig med en norsk sjökapten, så blev det ju av att J.P. Johansson även åkte till Amerika, eftersom hela hans familj hade flyttat dit 1883. Och han skulle ha följt med. Men de bar ju honom hos Montells att han fick vilket jobb han ville, bara han stannade. Och 1916, då kommer han iväg. Och då är det med ett norskt fartyg från Bergen. Säkert hjälpt av morfar Anton då, Zachariasen. Och både Anton och mormor Tyra, de är i New York och står och väntar på honom. J.P. kunde ju inte ett ord engelska, han hade ju inte varit utomlands någon gång. Och då följer mormor med sen till uppe i Minnesota och hälsar på. Syster Judith, och vi kallar dem, vi sa moster som min mamma skulle ha sagt. Hon var ju min gudmor, hon var ju också kamrer på Triplexfabriken. Och det var ju hans egen lilla fabrik som han byggde upp efter det att han kom från Amerika. Då använde han experimentverkstan som han hade gjort i källarplanet här på Fannalund. Men han var ganska gammal när han började med. Men ljuset hade han ju alltid tyckt varit viktigt i alla fabriker. Och när han var liten på torpet så hade han ju samlat bläck för att göra fotogenlampor. Inte med glasfot, utan det skulle göras av, för det gick sönder när de ramlade och så brann det. Utan det skulle göras säkra fotogenlampor.
Och de här triplexlamporna, de blev ju också S-märkta. Trots att det gick att rulla upp ledningarna, och det var ju tre leder, triplex, tre leder. Och att få det S-märkt, det var ganska viktigt. Och därför är det många som har imiterat hans sätt, för att de var säkra. Jag kan läsa vad det stod bak på ett foto som var ganska spännande. För det var ihop med hans liv i Enköping också. Det var skrivet i Miraflores 24 januari 1942. Och det är skrivet av hans dotter Tyra, och min mormor som bodde hos oss där nere. Kära pappa, hjärtligt tack för det välkomna telegrammet till julen som kom i god tid. Här ser pappa mamma Inger Sofie, det var hans första barnbarn, min mamma, med sina två rara döttrar Lillemor 2,5 år och lilla Kristina, det hette jag ju då. Innan det blev Anniken. 3 månader, sittande framför Lillemors lekstuga som Gustav gjort till henne till julklapp och som är mycket trevlig. Men sen kommer det. Jag gratulerar med patentutställningen, utropstecken. En lång artikel stod för ett par dagar sedan här i Lima, i den största tidningen Comercio. Vi blev lite förvånade att läsa om pappa här. Och så roligt att pappa igen är så kry och frisk. Fortsätt med det, hela 1942. De hjärtligaste hälsningar från oss alla fem, från pappas Tyra. Hjärtligt tack för telegrammet, kram från morfars Inger. Minnen som lever kvar, det är väl i alla fall när jag träffade Jimmy Johansson. Det var inte en gång, utan det var många gånger.